Premiär borta. Järfälla BTF mot Sicklasjön. 7-7 i första omgången. På första bordet här, innan dubblarna, inledningsvis alltså, så har vi Mats Alfalk mot rutinerade Fredrik Rönnlund. Som har varit med länge och spelat på ganska bra nivå. Mats får kämpa rätt bra här faktiskt, kan jag säga. Men i slutändan så kommer nabben att tala, precis som den brukar göra. Och jag väljer här att låta er höra det istället. Så ja, dubblarna då. Robban och Mats har underläge 2-1, medan man på andra bordet förlorar den andra dubben. Så det ser lite mörkt ut här, men i slutändan så vänder Robban Mats och vinner dubben här. Och därför är det helt jämnt inför de sista singlarna. Här har vi återigen Fredrik Rönnlund, den här gången mot Robban Hindorf. Och ja, det är samma sak här. Man får kämpa lite för att hitta rätt, men Robban gör det. Och vinner till slut ganska enkelt i slutändan. 7-7 borta.